68 av Jenny Petersson, Moderaterna, uttalande om inbrottsstatistik. Den besvaras av statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna, som får ordet. Varsågod. Herr talman. Det var i sista sekunden. Jenny Petersson har frågat mig om jag fortfarande står fast vid mitt uttalande i SVT om inbrottssiffrorna i Laholm. Den 10 mars besökte jag polisområde Halland. Under besöket presenterades bland annat positiva utredningsresultat och ett bra arbete i utsatta områden. Det är glädjande att höra om polisområden som har lyckats bibehålla positiva utredningsresultat under en så omfattande förändring som ombildningen av polismyndigheten har inneburit. Det är givetvis polisens aktiva arbete, både förebyggande och ingripande, som har lett till den positiva utvecklingen på inbrottssidan. Genom bildandet av polismyndigheten har det skapats förutsättningar för att styra och leda polisen som en sammanhållen myndighet, vilket är mycket värdefullt. Regeringen har emellertid reagerat på sjunkande resultat i brottsutredningsverksamheten under en följd av år. Det finns inte någon entydig förklaring till vad de sjunkande resultaten beror på. Sannolikt har utvecklingen sin grund i flera samverkande faktorer kopplade både till att polismyndigheten nyligen ombildats och till förändringar i såväl brottsligheten och omvärlden. I ett antal län har dock utvecklingen vänt och Halland är ett av dem. Beträffande Laholm påbörjades denna förändring redan innan omorganisationen och framstegen har fortsatt, vilket är glädjande. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Jenny Petersson, Moderaterna. Tack, fru talman. Det är glädjande att Anders Ygeman besökte en del av Sverige där jag representerar Hallands län. Polisområde Halland, även de behöver högre löner, fler kollegor. Men det är en helt annan debatt. Som sagt, jag väckte den här frågan för jag studsade till då efter besöket den 10 mars och satt Anders Ygeman i SVTs morgonsoffa och uppgav att de vikande inbrottssiffrorna i Laholm var en följd av polisens organisation. Och precis som Anders Ygeman säger så statistik, siffror visar att statsrådets uttalande var felaktigt. Jag ställde skriftlig fråga, fick ett inte så konkret svar, om jag får uttrycka mig så. Och valde då att gå vidare till den här interpellationsdebatten idag. Så jag vill bara klargöra att jag har tolkat Anders Ygemans svar här idag. Att han gjorde ett felaktigt uttalande i SVTs morgonsoffa. Tack, fru talman. Tack för det. Statsrådet Ygeman, varsågod. Fru talman, om mitt uttalande i SVTs morgonsoffa kunde tolkas som någonting annat än att utvecklingen i Laholm har vänts av polisen i Laholm och att den vändningen började innan den stora omorganisationen, då var det fel och då ber jag om ursäkt för det. I den avsikten ger Jenny Petersson rätt. Men jag hoppas att vi kan glädjas åt både att resultaten i Laholm, som jag också ska vara ärlighetens namn också tillskriva kommuner och andra frivilligas positiva arbete, inte bara polisens insatser. Men också glädjas över att utvecklingen fortsatt och att faktiskt hela utvecklingen i Halland har vänt. Och där kanske det ändå finns anledning att tro att det i alla fall delvis är en följd av, eller i alla fall under den nya organisationen som både mitt och Jenny Petterssons parti står bakom. Tack för det. Jenny Pettersson, Moderaterna, varsågod. Ja, och tack för svaret. Som sagt, det var bra att vi benade ut det här så det inte blev några missförstånd. Så jag tackar för svaret att det var, som sagt, att det kunde tolkas som, eller var felaktigt där. Och precis som Anders Ygeman säger så är jag ju också glad att när brottsligheten minskar och stor cred, kan man säga det, talarstolen. Men kommuner, intresse, andra organisationer, frivilliga och andra verksamheter som arbetar just brottsförebyggande ska ha jättestor eloge i detta arbete. Men som sagt, polisen som gör dagliga insatsningar, de ska ha all heder. Som sagt,
Men jag bedömer fortfarande att de behöver högre löner och fler kollegor. Men som sagt, det får jag återkomma och få tacka för det här svaret i denna fråga. Som sagt. Tack för och det. Stryker därmed mitt sista. Tack för det, statsrådet Ygeman. Avstå med det.